Valid, nu får du berätta. En otroligt tung förlust här. Ja, det är otroligt tungt. Det finns inga ord. Alltså, jag tycker det är fantastiskt av oss att komma tillbaka och kvittera. Och sen händer det så många gånger för att vi släpper in i sista minuten, i tredjedelsminuten. Ja, det är oförklarligt. Kan du berätta där sista som händer i matchen? Vad är det som går fel i ert försvar? Ja, vi är lite passiva där tycker jag. Vi slappnar av lite. Och de kommer förbi lite enkelt. Och bollen kommer fram och liksom, han slår in den och ja, han lägger in den i mål. Liksom. Det är tråkigt. Det är surt. Hur bra var han då för tycker du jämfört med de andra motståndarna? Jag tycker offensivt tycker jag Hannover var lite vassare. De är lite mer direkta i sitt spel. Anfaller med mycket folk. De är snabba och de har mycket fart. Jag har inte spelat mot Levante, men Twente så är de lite mer, de gillar att ha lite bollinnehav och sådär. Så jag anser att Hannover är, tycker jag, är bättre. Framförallt i första halvleken hade ni mycket att göra i backlinjen. Ja. Hur var det? Det var ganska tufft faktiskt. Det var mycket man mot man, stora ytor. De slog direkta bollar bakom backlinjen, bakom oss hela tiden och fick jobba felvända hela tiden. Det tar på krafterna och som sagt, de gör det bra. Kan man säga att säsongen dog ikväll? Ja. Jobbig fråga. Det är några matcher kvar så... Man kan ju säga att den är död. Okej, tack så mycket. Ja, tack.